För att få klappa spindlar och ormar så finns det inte ett enda litet barn som är rädd för att gå fram till boormen Snodas. För en mamma eller mormor eller fröken tar tag i lilla barnet, nej, rör inte den slemmiga läskiga ormen. Eller att de visar att de är rädda. Det är klart att om mamma visar sin treåriga lilla pojke eller flicka som är i väldigt receptiv ålder att hon är rädd, då är någonting som säger att det ska jag också vara rädd. Nej, kolla vad han gör. Han biter dig, kolla. Det är exakt det där. Det har han aldrig gjort. Varför ska han bita? Du håller väldigt hårt. Ja, håll inte så hårt, så tror jag inte han biter längre. Här är också en fantastiskt lämplig liten ödla. Ska vi ta in den? Kom här, kom till huset. Det var han dum emot dig. Jag ber om ursäkt. Släpp du. 12 år i söndagsskola. Där är en liten leopardgecko. Den tar man lite försiktigt över kroppen. Okej. Och det äter de varandra? Nej, det gör de egentligen inte. Det där är en väldigt lämplig liten ödla man vill ha. Håll inte för hårt lite nu så kommer ut inälven här bara. Håll inte hårt nu, utan håll lite försiktigt. Knappt i den. Och det är en sån där ödla, den blir inte så mycket större än så. Det är lämplig husdjursödla. Ja. Till skillnad från leguanödlor som kan bli 2 meter långa och är också lite problematiska. Nej, han biter mig också. Ja, konstigt att de inte gillar dig. Ja, här brukar ju båda vara så händerna snäll, nu. Så snäll, så. Jag satt och sa att det är ingen fara. Lille vän, vad gör du för? Du blöder efter ormbettet faktiskt. Hämta en trädgårdsax. Ja, men de är inte giftiga, det är ju en tur. Ödlor är inte giftiga i alla fall. Inte de här. Anders här nu? Nej, det tror jag faktiskt inte. För det är ju nämligen så att ormar sväljer ju sitt byte helt och hållet. Och det innebär att de är ju rena i munnen till skillnad från hundar och katter.